Jajamän. Ja. Ja. Nej, ingenting nu. Jag har inte rört dig. Sten. Hur då? Ja. Mm.
Hej. Nej, det finns inget att... Jag har gått igenom 2-3 gånger nu. Det vet jag inte. Jag har inte varit ute nu. Är det? Jo, det har du. Nej. Hur går det färdigt? Jag tar nekrosblad. Du var en dans. Ja. Vad fan är det för blomma? Nej. Varför? Är du på väg till... Varför är du där borta? Ja, men varför fick jag stå kvar här då? Ja, jag går till det.
Nej. Det är stora kacklackor här. Jag simmar. Jag ser ditt namn. Ja, vi ska klättra mer i träden. Fasig. Nog då, eller? Nej. Yes. Wow. Jag ser inte vad jag ska. Ner med dig, så. Men nu gick jag fel.
Jag ser inte vad jag ska. Va? Och vart är du då? Jaha. Va? Nej, vi är inte på den väg ner. Jag måste gå och ta vägen upp. Finally! Wow. Oh. Ja, visst var det kul? Hej, hej! Ja, hej, hej!